Namaste, god kväll. Hjärtligt välkommen till min godnatt wellness. Den här kvällen tänker jag att vi ska göra lite olika wellnessritualer och alltid med intentionen givetvis att varva ner efter dagen. Förbereda kropp och tanke för att kunna landa och sova bättre. Sova så gott som möjligt. Att sova bättre med wellness. Det är ju den eviga frågan. Man skulle kunna säga att sova eller inte sova. Är det frågan? Ja, ibland kan det vara så. Med de problem som har uppstått med att vi sover kanske inte alltid lika bra som vi önskar. Men vi kan göra mycket för att just se till att kroppen är så avslappnad som möjligt. Att tanken är så stressbefriad som möjligt. För på så sätt så har vi lättare att landa och somna. Jag tänker börja med en liten wellnessdikt som jag har skrivit till dig denna kväll. Då ska vi se vad vi har den här. Så, kvällens godnattdikt. Och du får jättegärna, antingen om du sitter upp eller om du redan ligger ner nu, blunda och bara slappna av och andas mjukt och skönt. Så kan vi reflektera lite kring diktens betydelse. Tack för idag. Slut för idag. Nu är jag trött. Måste få vila. Dagen försvann. Tiden, den brann. Vart tog den vägen med allt jag skulle fått gjort? Jag hann inte allt, men det är okej. Det får vänta till morgon och ny tid att leva. Nu släpper jag dagen. Nu vilar jag tanken. Nu sluter jag mina ögon. Nu andas jag ut. Låt natten ha sin början att ge vila till min kropp. Hjälp mig släppa taget om oroliga tankar och sluta ge energi till det som jag inte kan påverka här och nu. För nu kan jag bara vila och låta nattens sömn reparera, läka och återhämta min livskraft inför en ny dag. Min nästa dag i mitt liv. Nu och här. God natt. Här och nu. Det var min kvällstikt till dig idag. Lite det som jag menar här är att dagen försvann, tiden den brann. Det är lite det att vi har ofta en bra, jag skulle säga att det är positivt att ha en ambition med allt som man verkligen vill göra. Men procentuellt det som man ofta har hunnit med på den där så kallade att göra-listan som ofta hela tiden flyttas från dag till dag, ibland från vecka till vecka. Det kan ju liksom lägga lite sån här prestationsångest istället för att kanske banta ner den lite och titta, vad är rimligt? Kanske har du lyckats med det och du har inte så mycket kvar på din att göra-lista eller det du tänker på att du skulle ha hunnit med. Och då är det riktigt bra att bara gratulera till den balansen. Men ofta är det så att vi har mer att göra än vad vi har tid till. Våra liv, de är fyllda med måsten och krav och presterande situationer. Så det är väldigt viktigt att kunna på något sätt trycka på den där avknappen så att man känner, ja, men nu är dagen slut. Ta inte med dig alla bekymmer in i sömnen, utan låt dem stanna utanför sängen och säga att sängen är min heliga plats. Här ska jag bara drömma härliga, häftiga drömmar. Ja, om man kunde önska sig sina drömmar som en liten Netflix-serie från natt till natt. Ja, lite den här tanken också som jag säger att nu sluter jag mina ögon, nu andas jag ut. Man brukar säga det, nu kan du andas ut.
Det finns ju liksom lite den tanken. Även det här att dra en lättnadens suck. Våra andetag. Mm. Så vad ska vi göra med den här kvällen nu när du börjar och varvar ner? Jo, det är ju så att jag har en sak som jag försöker göra absolut varje kväll. Jag har många saker som jag försöker göra med mina wellnessdagar morgon som kväll. Men det är ju fotmassage. För att jag tycker att det är så att vi kan göra fantastiskt bra med våra egna händer när vi masserar oss själva. Massera huvudet, ansiktet, händerna och framförallt fötterna. Och fötterna, de väljer jag att massera på kvällen för att det är så skönt och man slappnar av och det är jätteskönt och fötterna blir varma och goda och så sätter man på sig varma sockor och kan lägga sig och sova gott. Så jag tänker att vi gör det nu. Jag ska visa dig några av de övningarna som jag brukar inkludera i min fotmassage. Så nu tar du och hämtar en fotkräm. Landa tillbaka i sängen, av med sockorna och så kör vi lite egen massage för fötterna. Nu är det dags för massageritual och det här är något av mitt absoluta mysigaste, häftigaste som jag brukar göra varje kväll, fotmassage. Men innan vi börjar med den så ska jag visa det här, min lilla hemliga bredvid sängen väska. Här kan man ju gömma vad som helst. Men vad ska man ha där hemma vid sängen? Jo, allting som man behöver för att göra lite spa och massagemys på kvällen innan man ska sova. Det här hörni, det här är en absolut favorit. Det är nämligen ett ansiktsspray som man kör och andas in. Och vet ni vad det bästa med det här är? Det är när man har sömnproblemet som heter att man inte kan vakna. Då har man det här och man trevar ut där i sängen och kör lite och direkt tar man ett djupt andetag och är klarvaken. Så det där ska ni inte missa vid sängen. Och sen då så finns det ett så här hårspray när man känner att jag vill ligga och njuta och göra en meditation. Och sen bara komma helt fräsch till jobbet. Ja men då kör man bara lite så här. Och sen är det klart så kan man bara gå upp och gå iväg. Allt det här. Lite munspray, ja men det kan ju vara trevligt att ha, eller hur va? Och lite handsprit, ja men man vet aldrig vad man har hållit på med. Och sen så lite krämer och de ska man använda idag. Vi ska nämligen göra fotmassage. Ja, vad kan man ha mera? Varför inte en liten massageolja? Så kan man variera sig lite. Kräm och olja för händer, för fötter, dekoltaget, håret, skalpen. Ja, allt det här finns i min lilla härliga spaväska. Lite lepsyl och lite andra saker. Men sen någonting som är så bra just nu på marknaden, det är alla de här engångsmaskerna. Ansikte, händer och fötter, det här ska du ha hemma vid din sovplats. För då är man alltid redo för lite anti-age och lite fix där hemma. Så fotmasken, vi kommer tillbaka till den. Vad ska vi göra idag? Jo, vi ska massera våra fötter. Så nu där hemma så laddar du med din fotkräm eller fotolja. Det är så här att fötterna, det brukar jag ju säga, hälsa från tå till topp, ja. Men inte bara att det är bra att man får mjuka fötter, utan man sover bättre. Enligt Ayurveda, som är den äldsta läran vi har om hälsa, läran om livet. Mycket kräm, vi kommer fylla på med kräm. Är du med? Har du smort in dig? Bra, då börjar vi att smörja in våra små fötter. Så där och det här nu att smörja in. Jag pratade om att du ska vara din egen bästa massör och nu gäller det faktiskt att fråga sig själv. Ungefär som när man går på massage och säger, tar man i ordentligt? Ja, nu kan ju du då styra och känna, nej, nu får du ta i lite mer där hemma. Så brukar jag säga till mig själv, Annette, nu får du jobba lite hårdare så. Det första greppet här, då tar vi liksom med hela foten. Och det här är lite som yoga. Du andas lugnt och skönt, vi ska gå ner i varv och nu ska vi bara njuta i lugn och ro. Lite stretching blir det också, för nu vinklar vi ut här och öppnar i höfterna och börjar jobba från insidan uppåt här. Och nu är det tummarna som jobbar, så att vi jobbar liksom i mitten av foten.
Och den största kraften, den använder du ifrån nederdelen uppåt, ungefär som att du tänkte ryggraden. Om du tänker att foten är lite som din ryggrad, så går du liksom i mitten och jobbar från hälen och uppåt. Sen ska vi göra några härliga övningar som också får igång sådana där kalla fötter, lite kallfrusen, lite trött och så. Och då lyfter vi upp foten, lite yoga stretching, och så kör vi. Då jobbar vi med hela handen som är väldigt spänd nu på utsidan av foten. Och sen går vi på hela insidan. Och sen är det på insidan. Och nu får du ta ett djupt andetag in, för nu är det lite träning också. Här får man ta i. Och så värmer vi upp foten. Här får man igång cirkulationen och gör foten riktigt varm och skön. Och sen går vi in på lite härliga cirklar. Och det bästa med den här fotmassagen är att man börjar om från början. Så här, tummarna. Så. Och det är bara att tänka att man får med hela foten. Ovansidan, undersidan och sen de här små tårna. Nu ska vi gå in på ett underbart grepp, våffelgreppet. Fläta ihop fingrarna och sen tar du och tar tag i din fot. Krama den. Och så börjar vi och knåda till det där. Vi knådar uppåt över tårna och så går vi hela vägen ner. Och så tar vi ett djupt andetag. Och nu får du gärna blunda, för nu när vi är igång här så kommer du känna att du börjar varva ner. Och vi är på väg in för att sova skönt alldeles strax. Så blunda lite och bara känn in hur varm och skön foten börjar bli. Och sen så tar vi lite extra nu på hälen, så vi jobbar med hela insidan av handflatan runt våran häl. Du som har ont i ryggen ska få ett litet extra tips här. Och det är så att själva insidan av foten här, där om man tar tummen och jobbar kraftfullt här, då kan man nästan känna liksom, aj, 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 du ömmar lite. Och det kan vara små spänningar i ryggen som ger vika. Och sen så går vi tillbaka till det första vi gjorde, innan vi nu ska byta till andra foten. För bägge fötterna ska ju få vara med. Och så andas vi och tar tag och myser till det. Och så stannar vi och bara avslutar. Andas in och så långsamt dra igenom foten. Så det är ingen större konst och det är inte så komplicerat, utan det gäller egentligen bara att använda händerna, knåda och göra dem varma och sköna. Vi byter. Då var det på med massa kräm. Och här ska man inte vara snål här, utan det är massa kräm. För de här fötterna, de behöver mycket pyssel och omvård. Och se till att hälarna också, de ska vara med. Så, då tar vi det första greppet. Vi upprepar. Blunda gärna, andas. Och känn att du liksom jobbar längs med sidorna av din fot med krämen. Det är lugnt och skönt och du ska ta i ordentligt. Känn kraften, så får du både träna dina händer, lite handgymnastik. Och fötterna blir varma. Och sen så lägger vi foten på sidan. Och så jobbar vi med tummarna. Kommer ni ihåg här? Tummarna från hälen upp. Tänk dig ungefär i mitten av din fot. I mitten av foten, så där. Foten kommer upp och i mitten så drar du igenom med lilla tummen. Och så lyfter du upp foten och så jobbar du på utsidan. Och den här övningen är så bra, för nu får man samtidigt öppna höften och då blir man mjuk och smidig. Och det är faktiskt väldigt bra på kvällen. Många av de övningarna vi gör öppnar höfterna, för där sitter mycket spänningar som leder till problem med ryggen och höfterna. Och då kan man få en sämre sömn faktiskt bara för att man spänner sig. Vi går tillbaka till det här sköna greppet. Hela handen, tänk uppåt, neråt och uppåt. Det finns lite rytm här i massagen. Så vi kör på, och vad ska vi tänka på? Blunda, andas. Känn att du varvar ner. Tacka för dagen. Det är dags att sussa gott. Det här med att ta hand om fötterna, det kan vara bra så här innan vi kör igång, när du gör det här nästa gång, att du tar ett fotbad. Så fötterna är extra varma. Och sen kan du också lägga dina sockar
mackor på kanske ett element eller värma upp dem lite. Så när du sedan avslutar med sockorna så är de varma och sköna. Och sen är det bara att lägga sig ner och sova. Och det bästa är att du kommer vakna imorgon bitti med riktigt mjuka och sköna fötter. Så att gör det till en god sömnvana, sova bättre vana, att mysa, massera och ta hand om dina fötter. Mjukisockor, det brukar jag ha mycket av. Men sen finns det också de här underbara då engångsmaskerna. Och det som är så bra med dem, det är att man kan sova en liten stund med dem. Så att tänk på det, prova sådana här små masker, trä på dem på fötterna och sen är det bara ligga ner, sova, mysa och vakna med mjukisfötter. Nu hoppas jag att dina fötter är varma och mjuka. Massera dem varje kväll så kommer du alltid ha mjuka och sköna fötter. Nu tänkte jag att vi ska gå vidare i kvällens wellnessritualer med ett litet godnattpass, ett yogapass som jag kallar för balans. De här övningarna, de är både liksom avkopplande och lite mer fysiska, så det är en balans helt enkelt som gör att man lätt kan varva ner efter dagen och balansera inför natten. De här övningarna kan du göra antingen i sängen eller på din yogamatta. Det väljer du själv. Nu kör vi! Sitt på knä i din säng och placera händerna framför bröstet. Blunda. Andas in och känn hur du släpper lite mellan händerna. När du andas ut så pressar du med kraft handflatorna mot varandra. Och det här upprepar vi ett par gånger. På inandningen släpper du lite mjukt mellan händerna. Och när du andas ut så trycker du till och känner lite kraft och energi i kroppen. Slappnar av i ditt ansikte. Sänker huvudet lite ner innan vi nu sträcker armarna upp mot taket, tittar uppåt. Och kom sakta tillbaka ner. Händerna kommer ner på knäna och vi gör mjuka rullningar med axlarna. Framåt, uppåt. Och bakåt för att trycka tillbaka och mjuka upp. Och sen så böjer vi oss framåt och sträcker ut hela ryggen. Och här kan du gunga lite skönt, öppna knäna lite i sidan och verkligen mjuka upp positionen och vila dig. Du andas lugnt in och ut genom näsan. Bara vara i stunden. Sen fortsätter vi och lyfta vikten framåt och kommer upp i en stående hund. Och här trycker vi svanskotan högt upp mot taket, blundar, vilar och låter ryggen sträcka ut sig. Kom sakta ner med dina knän igen och häng ut igen. I den här väldigt rogivande positionen som är känd för att just kunna dämpa både oro, ångest och stress. Mjukt och försiktigt kommer du tillbaka upp igen till den här triangelliknande positionen. För vikten framåt och lägg dig ner på magen. Flytta händerna fram och kom upp lite grann med övre delen av ryggen. Vi kallar det för en liten minikobra. Du får gärna blunda här och bara känner hur du lyfter upp igenom bröstet. Sänker axlarna för att nu komma ner långsamt. Lägg ner pannan på dina händer och gunga lite i höfterna från sida till sida. Och sen så trycker du tillbaka din kropp uppåt igen. Landar igen i barnets position och vilar. Rullar upp ryggen kota för kota. Och sitter tillbaka på knä. Och än en gång rullar vi axlarna framåt, uppåt och bakåt. Och framåt, uppåt och bakåt. Lägg händerna på ryggen. Du kan också föra handflatorna ihop och titta lite uppåt.
Och sen sänker du dig neråt med pannan ner i sängen. Och låter armarna nu ligga längs med sidan av kroppen. Handflatorna öppna uppåt och bara vila dig. Frigör spänningar och stress. Här och nu, tid för dig att vila dig. Kom långsamt upp och sträck ut benen framför kroppen den här gången. Och sen placerar vi händerna bakom kroppen och trycker upp bröstet och får tillbaka de här axlarna där det ofta landar spänningar efter dagen. Nu frigör vi dem så att du kan andas skönt och lugnt i natt. Öppna bröstet och om du vill så kan du också lyfta kroppen lite lätt uppifrån madrassen. Men det går lika bra att sitta kvar. Och så kommer vi tillbaka ner. Böjer lite på benen och så sjunker du ner med ryggen och skakar loss axlar och nacke. Allt för att mjukgöra kroppen och skapa balans inför nattens sömn. Och så rullar du långsamt upp, kota för kota. Och så tar vi och korsar höger ben över vänster. Ta höger hand bak på madrassen och vrid dig sakta lite. Titta lite bakåt. Och öppnar upp. Här en skön rotation som frigör spänningar framförallt i höfterna. Cirkla armen framåt, sträck ut och byt till andra sidan. Vi korsar vänster ben och höger arm kramar där och så tar du vänster hand bak på madrassen och långsamt vrider blicken bakåt. Titta långt bak där i sovrummet eller blunda. Sträcker upp och känner kroppen mjuka upp sig. Frigör stressen ur kroppen. Och så kan vi ta en liten skön cirkel upp med armen där och sträcker ut båda benen. Och mjukt och försiktigt så tar vi och kramar lite, sträcker upp i ryggen. Sjunk ner och pressa ut mellan dina skulderblad. Andas in och sträck upp. Och nu får vi ihop fotsulorna mot varandra. Och så gunga lite här. Höfterna, där kan det samla sig spänningar. Så vi gungar till lite där. Och sen flyttar vi fötterna längre fram. Och förbereder oss för att bara sjunka ner med ryggen. Utan att pressa, utan att dra. Landa där din kropp känner sig bekväm. Och så rör lite på huvudet och känn hur du frigör spänningarna i nacke och axlar. Fortsätt bara att sträcka ut benen lite lätt och komma upp. Och så rullar vi ner och lägger oss ner. Armarna uppåt som en liten boll öppnar upp och andas in. Och slut armarna när du andas ut. Andas in och öppna. Andas ut och stäng. Och sen tar vi med oss benen i den här rörelsen. Vi andas in och öppnar upp. Och andas ut och stänger. Andas in och låter knäna falla utåt i sidorna. Andas ut och stäng. En gång till. Härifrån så låter du benen vara kvar och nu kramar du dig själv riktigt baka in händerna. Kärleksfull kram, lugnt och skönt, blunda och andas. Öppnar i höfterna och bara vilar dig i den här positionen. För ihop knäna igen. Och så tar vi dem uppåt där mot taket. Och lite lätt böjda ben så bakar vi in händerna under ryggen så du får ett litet lyft uppåt vilket lättar upp. Och så snurrar vi på fötterna och här lättar vi upp de här trötta ryggsluten och cirklar fötterna efter dagen och får loss alla små spänningar. Och sen drar du in knäna igen mot bröstet.
Och så bara mjukt och försiktigt kommer tillbaka ner med fotsulorna ihop och låter knäna sjunka utåt i sidan. Armarna vilar sig och du blundar och andas skönt. In och ut med dina andetag. Övningar som har balanserat din kropp efter dagen. Och sen sträcker vi ut benen tillbaka ner. Och armarna vilar sig längs sidan. Andas in och spänn lite grann. Andas ut och slappna av. Andas in och spänn igen från topp till tå. Andas ut och slappna av. Lägg nu händerna på din mage. Känn dina lugna, sköna andetag. Känn värmen och kärleken från händerna. Lugna dig. Stilla dig. Balansera kroppen. Som nu får känna sig trött och avslappnad. Allt handlar om att skapa balans. Och här och nu har du gett din kropp de bästa förutsättningar för att skapa en vila och återhämta sig i nattens lugn och ro. Andas in harmoni. Andas ut och släpp taget om all stress. Andas in nattens ro och vila och andas ut och gör dig redo för att sova riktigt gott i natt. God natt. Och då har vi gjort kvällens lilla godnattpass och jag hoppas att du börjar känna dig riktigt avslappnad nu efter både fotmassage och sköna yogaövningar. Sist men inte minst ikväll så ska vi meditera. Och jag brukar göra så att jag säger godnatt innan vi startar meditationen. För det är min förhoppning att du slumrar till och kanske somnar under meditationen och bara trycker av lilla knappen och stänger av och fortsätter sussa så gott och så skönt du kan denna natt. Så nu är det bara att lägga dig ner, lägga huvudet skönt och tungt på kudden och krypa ner under täcket och gärna ha släckt lamporna, så startar Sov bättre-meditationen alldeles strax. Tack för ikväll, så ses vi snart igen. Namaste. God natt. En guidad meditation som du kan göra när du har lagt dig till rätta i sängen, är redo för nattens sömn och bara i lugn och ro nu ska somna in tillsammans med mig. Blunda och lägg dig till rätta på kudden. Andas in och känn hur du fyller kroppen med luft. Och när du andas ut så låt kroppen hjälpa dig att pressa ut luften genom att känna att din mage dras lite lätt inåt, bakåt. Fortsätt att andas i ditt eget lugna tempo. Släta ut pannan och släpp taget om alla små bekymmer som har funnits där. Dagen får sakta ebba ut. Känn att du släpper tankarna om den här dagen. Allt som är viktigt just nu,
det är dina andetag. Och att sakta låta din kropp bli mjuk, avslappnad och tung i sängen. Andas in och känn att du spänner lite genom dina fötter och ben. Och när du andas ut så slappnar du av. Andas in igen och spänn genom dina fötter och ben. Och när du andas ut så slappnar du av. Nu går vi vidare till din överkropp. Andas in och känn att du mjukt pressar ihop mellan dina skulderblad och får ett litet lätt lyft i bröstet. Och när du andas ut så sjunker du tillbaka ner. En gång till, andas in, lyft lite lätt upp genom bröstet, pressa ihop mellan dina skulderblad. Och när utandningen kommer så sjunker du ner, fullkomligt avslappnad. Nu spänner vi kroppen från topp till tå. Andas in och spänn. Och när du andas ut så släpper du taget. En gång till. Andas in och spänn från topp till tå, fingrar, fötter, hela kroppen. Håll kvar lite extra innan du själv känner att nu är det dags att andas ut och bli nu så tung som möjligt i hela din kropp. Fortsätt att fokusera på att andas lugnt, meditativt. Och känn hur varje andetag för dig närmare sömnen. In i ditt inre lugn. För här och nu så behöver du inte tänka på någonting annat än att bara vila dig i stunden, i kvällen, inför den här natten. Sakta, sakta känner du hur din kropp förbereder sig och landar i den meditativa, mjuka stillheten som alltid finns där inom dig. Lugna, djupa andetag. Tänk att du lyssnar lite på ljudet av andetagen. Föreställ dig havets brusande, viskande ljud. Tänk dig inandningen som när vågen drar sig ut mot havet. Utandningen lite mer kraftfull, hummande, brusande när vågen bryter in över stranden eller klipporna. Dina tidlösa andetag. Precis som vågorna i havet. Lugna dig i andetagens djupa, djupa meditativa lugn. Här och nu släpper vi taget om all stress som har funnits i din kropp under dagen. Här och nu släpper vi taget på tankarna inför morgondagen. Här och nu landar du i den enda stund som finns i ditt liv. Och det är precis här och nu. I din säng. Inför nattens återhämtande, reparerande vila. Det är nu du ska ge dig själv möjligheten att ladda om. Låta din kropp förbereda sig
inför en ny dag. Släppa spänningar och frigöra, skapa ny energi till din morgondag. Tillåt din fantasi att få utrymme och skapa sköna, vackra, njutningsbara drömmar. Fundera lite på vad du skulle vilja drömma om i natt. Kanske finns det en plats du skulle vilja vara på. En person som du vill träffa. Eller bara flyta omkring, tyngdlös, uppe på en egen vintergata. I vårt stora, eviga, oändliga universum. Andas in nattens harmoni. Andas ut dagen som har varit. Andas in djupet av din inre harmoni. Andas ut och släpp taget om alla spänningar, oro, stress. Andas in och bara känn att just nu vilar du i djupet, i kvällen, i natten, inom dig själv. Andas lugnt. Dina ögonlock är tunga. Dina axlar är avslappnade. Dina ben och fötter, hela din kropp har nu börjat att sova. Säg tack för denna dagen i ditt liv. Säg tack till natten som kommer ge dig den kraft och återhämtning som du nu behöver, förtjänar. Säg tack för den morgondagen som kommer till dig när du vaknar igen. Andas in och dröm dig långt in och iväg. I drömmarnas rike. Andas ut och sov så gott. God natt.